Nu ska ni få se en film som handlar om postpolio. De flesta som har haft polio riskerar att utveckla postpolio. Postpolio kan vara svår att känna igen och att diagnostisera. Det vi främst vill med den här filmen är att lära primärvården att känna igen symptomen för postpolio. Så att den som är drabbad av postpolio då får komma till specialistvård och få hjälp att utreda de här problemen. Vi vill alltså att primärvården ska lära sig att ställa frågan, har du haft polio? Det hjälper både vården och det hjälper den som är drabbad av postpolio att i fortsättningen också kunna leva ett rikt liv. Mellan 15 000 och 20 000 personer i Sverige har haft polio. 70-80% av dem riskerar att drabbas av postpolio. Sylvi, Åsa och Bengt har postpolio och de ska strax berätta om hur sjukdomen påverkar deras liv. Men först lite fakta. Polio är en virussjukdom, alltså en infektionssjukdom när man blir smittad av ett vattenburet virus. Polioviruset tillhör en grupp som kallas för tarmvirus och finns utav tre typer, 1, 2 och 3. Den sprids då i huvudsak via förorenat vatten och man får som första symptom en vanlig mag-tarminfektion, en magsjuka. I många fall så blir det inte mer än så. Men hos en del så kan polioviruset sprida sig in i centrala nervsystemet, in i den vätska som omger hjärna och ryggmärg och leda till att det i sin tur angriper de nervceller som styr våra muskler i armar, ben, hals, i bröstkorgen. Och då inträder en förlamning. Den här förlamningen gör då att man kan bli alltifrån svag till helt utslagen, helt förlamad och till och med så dålig så att man inte längre kan andas. Polio har funnits i hela världen under flera tusen år. Det här kan vara den första kända bilden av en polioskadad. På en 3300 år gammal stentavla från Egypten står en man med ett typiskt så kallat polioben och stödjer sig på en stav. Den första att skriva om polio i sin avhandling om barnsjukdomar var den engelske barnläkaren Michael Underwood. England hade de första fyra rapporterade poliofallen i Europa. Den största polioepidemin någonsin i Sverige drabbade 9 000 personer. 1920 lanserades den första och ökända hjärnlungan i USA som hjälpte till när andningsmuskulaturen förlamades av polioviruset. 1921 får USAs blivande president Franklin Delano Roosevelt polio som vuxen. Efter andra världskriget, då många barn föddes, utbröt stora polioepidemier runt om i världen. 1953 drabbades Sverige av sin sista polioepidemi med 5 000 insjuknade. Två år senare presenterade den amerikanske bakteriologen Jonas Salk det första vaccinet mot polio. Och 1957 inleddes vaccinationerna i Sverige. Det svenska vaccinet utvecklades av professor Sven Gard. I mitten av 1980-talet klargjordes att polio även har så kallade sena effekter, postpoliosyndromet. Polioviruset lever fortfarande i Nigeria, Indien, Pakistan och Afghanistan. Alltså mitt liv såg ut som vem som helst annars. Jag gjorde allt som jag ville och hade ett jättebra liv. Sylvi Salomonsson fick polio 1952, 9 månader gammal. Sjukdomen påverkade hennes ben och fötter. Det högra benet förlorade muskler, blev kortare och smalare och foten lite mindre. Sylvis vuxenliv påverkades inte nämnvärt av polion. Hon jobbade full tid som språklärare och var gärna ute i skog och natur med sina barn.
När min son, som är yngst då, när han gick i mellanstadiet, så var jag på en fotbollsmatch med honom. Och när vi matchen var över och alla barn och föräldrar skulle gå till omklädningsrummet för att vänta till allt var klart, så blev jag stående på platsen för att jag kunde inte röra mig. Jag hade fått en otrolig smärta från höften som gick ner i benet. Och det gjorde så ont så jag grät. Och jag gråter inte så ofta. Och så efter en vecka, då var det samma sak igen. Och då började jag liksom koppla att jag har varit jättetrött. Jag var trött i benen, jag var trött i kroppen, jag var trött i huvudet. Och jag har haft svårt att gå upp för trappan hemma i mitt eget hus. Och då tänkte jag att det är nog dags att gå till doktorn. Sylvie uppvisade flera symptom på postpolio. De grundläggande kriterierna för postpolio är dels att man har haft polio och varit stabil under en längre tid. Symptomen för postpolio är ökad uttröttbarhet och försvagning av musklerna plus smärtor i leder och muskler. Och att man upplever kyla som mer smärtsam kan också förekomma. Postpolio vet vi orsakas av den skada som man drabbades av i nervcellerna i ryggmärgen. Och senare i livet så tillbakabildas de här nervcellerna bara av att man blir äldre. Vi kan inte bota postpolion idag eftersom en del av det är en del av det naturliga åldrandet tillsammans med vissa andra faktorer. Men vi kan lära personen att hushålla med sin kropp på ett optimalt sätt. Jag tror ju att när jag kom till läkaren och hon såg det här höga blodtrycket och hur trött jag var, så tror jag hon tänkte på utmattning. Många personer som insjuknar i polio har glömt det eller inte medvetna om att de faktiskt hade polio. Och det gör att när de söker för symptom på till exempel smärta eller uttröttbarhet eller svaghet eller andra symptom som vi förknippar med postpolio, så kanske man inte i första hand tänker på att det är polio. Vi gör alltid en noggrann läkarundersökning för att fastställa att det verkligen är polio man insjuknar i och att det nu är postpolio. Så att man inte missar andra sjukdomar som kan ibland vara snarlika postpolio. Man kan ju faktiskt också ha postpolio och någonting annat. Vet man med sig att man har drabbats av polio och misstänker att man nu har postpolio, så kan man själv vända sig till någon av de postpolioteam som finns i landet. Så småningom så fick jag komma till Orup sjukhus här i Hör och fick en ny start på livet. Det var hit till rehabiliteringsmedicin vid Orups sjukhuset utanför Lund som Sylvie remitterades. Här väntade ett postpolioteam på henne bestående av läkaren Jan Lexell, en sjukgymnast, en arbetsterapeut och en kurator. Under 2 veckor tillsammans lades grunden till Sylvies fortsatta liv med postpolio. Om jag tar käppen som du har i handen, så skulle det också kunna vara ett hjälpmedel om man till exempel går på en teater. Det är lite gående, mycket sittande och man kanske är lite klädd för att inte precis promenera. Postpolioteamets uppgift är att hjälpa till att ta kontroll över den nya livssituationen. Att inse sina begränsningar, men med professionell hjälp till fullo lära sig att utnyttja de resurser man ändå har. När jag kom hit så blev jag väldigt entusiastisk av att få träffa så många andra som var i min situation. Det gav mig en kick. Problem till följd av postpolio faktiskt minskar enbart utav att man förstår mer vad det handlar om. Vissa symptom minskar också. Smärta till exempel blir mindre när man får ortopedtekniska hjälpmedel, när man vet hur man ska röra sig, när man då förflyttar sig på ett mindre belastande sätt, på ett lite mer energibesparande sätt. Det är Sylves upplevelse av svårigheterna som styr rehabiliteringen. Postpolioteamets alla kompetenser coachar och bidrar med tips och verktyg.
Målet är inte att bli frisk, men att ha en så god funktion så långt det är möjligt. Nu ska du prova att gå med inlägg och diktusbön, så du kan väl gå framåt? Okej. Okay. Där, ja. Känns helt underbart. Ja. Mindre vingel. Ja, stabilt. Lite stabilare. Ja. Mm. Många då som har ett funktionshinder har haft det länge. Använder mycket kompensatoriska rörelsemönster, vilket innebär att man har själv hittat ett sätt att göra saker på. Och det är inte alltid det som är det mest energisnåla. Tvärtom kostar det mycket extra. Och då är det viktigt för mig att titta om det finns något att ändra på och lära ut vad vederbörande ska tänka på för att spara de här krafterna som man då slösar med, så att säga. Många som har drabbats av polio och upplever symptom av postpolio och kanske har haft det under ett antal år men egentligen inte behövt söka sjukvården har fått höra många gånger att har du haft polio och nu har postpolio då måste du vara jätteförsiktig med att röra dig och du kanske till och med har fått veta att du ska inte träna. Idag vet vi att träning är en del av den egenvård som man kan själv bedriva när man har postpolio. Det viktiga är att man får en utredning och får veta hur drabbad man är utav postpolio. Många av de aktiviteter som vi gör, framförallt hemma, hushållssysslor, kan vi faktiskt göra i sittande istället för i stående. Och när vi sitter ner så sparar vi ju lite grann energi. Mitt fokus som arbetsterapeut är ju att titta på vad är konsekvenserna av symptomen från postpolio. Hur påverkar detta personen i dens vardag? Och att man inte ska känna att man behöver sluta att göra en massa saker utan att man kan få lite guidning, handledning i hur kan jag lösa den här aktiviteten på ett mindre energikrävande sätt så att jag kan behålla den. Att kunna vara så aktiv i sin vardag utifrån de förutsättningar som man har. Symptom som du har utav... Som en del av livsstilsförändringarna formade Sylvie en rehabiliteringsplan tillsammans med postpolioteamet. I den sätter hon upp sina personliga mål och en lista görs upp över de åtgärder som behövs för att hon ska lyckas. Jag tycker att det går väldigt bra att leva med postpolio. Men man måste veta vad som är lagom. Och man måste kunna säga nej till saker. Därför att om man inte kan säga nej, då har man ju liksom inte accepterat att man faktiskt har postpolio. Nu för att kunna vara i min trädgård så har jag lite stolar utplacerade i hela trädgården. Så att jag behöver inte gå så långt när jag behöver sätta mig. Och sen har jag en speciell pall som man kan sitta på naturligtvis. Men när man vänder på den här pallen så blir det två handtag och sen är det en platta på botten. Så om man vill gå ner och göra någonting i rabatten så är den en otrolig hjälp. När jag är ute och går så använder jag stavar oftast. Eller så har jag ett bra paraply som jag kan luta mig mot. Och jag är rätt så noga med när jag ska gå att jag vill gärna veta var bänkarna finns så att man kan sitta ner. Därför att det är bättre att sitta ner i god tid än att gå och bli så trött så att man helt plötsligt måste stanna och inte kan gå ett steg till. Jag tycker att när man har fått postpolio så ska man acceptera att ta emot hjälp. Och det har inte jag gjort tidigare. Jag får mycket mer hjälp av mina barn. Jag skickar dem upp på ovanvåningen och ner i källaren. Och tidigare så skulle jag ju tapsera och göra allting själv. Men det gör inte jag nu. När jag talade om att jag hade polio, eller postpolio på skolan, så sa rektorn att ja, sa han, vi vill ju att du ska jobba kvar här, sa han. Så att du får en parkeringsplats här utanför dörren. Och så får du en vagn och har dina böcker i. Och så får du klassrummet bredvid hissen. Så de gjorde allt för mig. Så jag har det jättebra på skolan. Åsa Fagerström fick polio som 4-åring då hon fick svår huvudvärk och förlamade ben och magmuskler.
Efter en månad på epidemisjukhuset i Gävle repade hon sig och betraktades som frisk igen. Åsa blev så småningom sjukgymnast och hennes liv har varit fyllt av sportande och friluftsliv. Men i 40-årsåldern slog postpolion till. Jag märkte ju att jag hängde inte med när jag gick på gymnastik. När barnen blev lite större så gick de fortare än vad jag gjorde. Jag fick väldigt lätt ont i musklerna, i benen. Jag var trött. Och när min yngsta barnen var små så hade jag väldigt mycket huvudvärk. Jag hade huvudvärk varje dag i flera år. Åsa tog kontakt med sin husläkare som misstänkte postpolio och remitterade henne vidare. Och då kom jag till en överläkare på neurologen som kollade mina reflexer och tittade på mig och sa att du har inte postpolio, du är helt frisk, sa hon. Den läkaren jag träffade skulle jag egentligen anmält för att hon gav mig helt fel diagnos och utredde mig inte på rätt sätt. Och det gav ju ganska stora ekonomiska konsekvenser eftersom jag inte orkade jobba heltid. Värst var kanske ovissheten, att inte veta vad tröttheten och värken berodde på. Jag skämdes länge på mitt jobb att jag inte var så alert, för jag blev väldigt lätt trött i huvudet, det har jag varit länge. Att jag inte orkar vara så där duktig som jag var förut. Och jag förstod inte det, men jag fick faktiskt en depression. Men det förstod jag inte då, för jag var så van, vet jag, att jag alltid skulle vara så trött. Efter ytterligare några tunga år kom Åsa med hjälp av RTP i kontakt med ett postpolioteam och rätt diagnos kunde ställas. Postpolio i båda benen. Med träning, successivt kortare arbetstid och medicinering kom Åsas livslust sakta tillbaka igen. Efter några månader kände jag att, oj, vad trevligt det är nu. Det var många år sedan jag kände den känslan. Det var att jag kunde må riktigt bra, för det hade jag glömt bort hur det var. Åsas hjälpmedel betyder mycket för henne idag. Men det dröjde innan de blev en naturlig del av hennes liv. Det kändes väldigt konstigt när jag började gå med käpp. Då tittade jag på alla och tänkte, nu tittar alla på mig och tänker, har en så pass relativt ung människa en käpp? Och så kom jag så väl och jag gick på stan och så var det en ung man som gick och såg så självsäker ut med sin käpp. Jag tänkte, de kanske inte tittar på mig allihopa. Bland det första jag gjorde när jag fick rullstolen, det var att gå på trädgårdsmässa. För Stockholmsmässan, för det här sett på tv och tyckte, åh vad roligt det ser ut, men jag orkar inte det. Och så kände jag, men vad lätt det var när jag hade den istället för att gå. Ja, den betyder ju jättemycket. Jag blir mycket mer självständig, jag har det för att kunna göra mer saker. Jag kan klara mig själv, jag kan väcka och handla i affären, har en korg i knät och så ställer jag den vid kassan och så tar jag en korg till och ställer den vid kassan. Det var inte tänkbart för det fanns inte i min föreställningsvärld att jag skulle kunna åka till någon stor stad och gå runt där och titta. Men nu är rullstolen med. Jag är ganska stolt över att jag kör rullstolen. Nu försöker Åsa ligga steget före sin sjukdom genom att vila och träna ordentligt. Kraften att kunna vara ute får hon genom att träna överkroppen som kompenserar för svagheten i benen. Genom träningen får hon också värdefulla kontakter med andra i samma situation. Man kan tipsa varandra om mycket bra saker. Ja, att det finns sulor som man kan ladda upp så att de blir varma, så att man inte fryser om fötterna när man är ute på vintern. Och att det finns grejer att sätta på rullstolar som man kan ha en väska framför benen. Och det finns massa sådana saker som jag inte hade en aning om. Sina kära långfärdsskridskor har Åsa ersatt med en skridskokälke.
och mer tid läggs nu på lite stillsammare intressen. Det är svårt för alla att ta in det här att man orkar sämre. Det är ett svårt sorgarbete alltså, för varje steg man märker att man blir sämre. Så man håller det därifrån sig, tror jag. Men att försöka anpassa sig, inte vara så duktig på jobbet, inte vara så duktig hemma. Låta det vara dammigt hemma och inte vara så petig. Det kommer säkert att bli flera sorgeperioder. Men jag känner mig ganska beredd just nu att det är inget som är överhängande på något vis. Har du något att dricka, Bengt? Jajamän. Bra. Bengt Eklund fick polio som 15-åring och kunde gå för egen maskin, om än med stora besvär, tills för cirka 15 år sedan. Idag är Bengt helt beroende av rullstolen, men ser inget annat alternativ än att se rationellt på varje förändring som inskränker tidigare upplevda friheter. I den processen så ser man normalt sett bara nackdelarna först. Väldigt, väldigt tydligt. Det där är ju ett jättekliv som man mentalt måste komma över då. Att inse att världen blir lite mer begränsad. Om man inte är rationell så långt det nu är möjligt, så är innebörden den att man grottar ner sig i allmänt elände. Och jag tycker inte det är ett acceptabelt alternativ, så att säga. Bengt är beroende av både hjälpmedel och behandlingar. Den mentala styrkan att få den hjälp man själv anser bäst får man träna upp själv. Det är ingen som kommer och erbjuder sig och säger så här att nu har vi nytt, ska du inte pröva på. Utan det är nog snarare så att man får vara alert själv för att hitta de som erbjuder det som man vill efterfråga själv. Man måste vara aktiv i de här sakerna. Annars så tror jag att man lätt försjunker i passivitet. Jag tror det är viktigt att man kan känna att man kan. Och då ska man ju naturligtvis bara jämföra med sig själv. Man ska inte jämföra sig med de andra. Man kan få råd och hjälp att göra så att vardagen inte blir så kostsam som den kanske har varit hittills. Ja, för min del så tycker jag att jag lever ett bättre liv nu faktiskt. Det låter fånigt, men det gör jag faktiskt. Alla har möjlighet att kunna utveckla den här typen av hanteringsstrategier och på så vis leva ett bättre liv. Jag har lärt mig inte vara så duktig, jag har lärt mig inte stressa så mycket. Jag har väl lärt mig mer om mig själv på något sätt. Bara för att man har gjort en sak i 50 år så betyder ju inte det att jag måste göra samma saker de nästa 50 åren. Tvärtom så är det ju jättekul att prova på allt nytt som man kan prova på. Därför så kommer jag fortsättningsvis att tackla varje ny tröskel på samma sätt. För det är det sättet som jag ser det. För det är det viktigaste ju, att man ska kunna fortsätta göra det man tycker om.